Allt fler svenskar är arga över de höga priserna på bensin och diesel. En av de organisationer som försöker väcka opinion om de höga priserna är Bränsleupproret. Rix följde med Bränsleupprorets ordförande Peter Blom Bokenhielm under onsdagen när han besökte Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson inne på hans kontor i riksdagen. Mötet handlade om de höga priserna på drivmedel och vad Sverigedemokraterna vill göra åt det. Efter mötet intervjuade Riksbränsleupprorets ordförande om han tyckte om mötet med Jimmy Åkesson. Vi är överens om väldigt många saker och vi lyfte även utanför samtalet då som filmades så lyfte vi även upp flera olika saker. Så att, min generella intryck är att det var mer än bra. Och du hade ju några frågor. Känner du att du fick svar på de frågorna? När man får tid med en partiledare så har man ju inte så mycket tid som man skulle vilja. Men den tiden jag fick känner jag att jag tog väl tillvara på. Och du har ju, Jimmy Åkesson är inte den enda partiledaren du har suttit ner med. Planerar du att sitta ner med alla partiledare? Det är tanken. Tror du, hur har gehöret, du har ju suttit ner med några tidigare. Har du fått bra gehör från samtliga partiledare i den här frågan? Är det ändå en stor rörelse? Nej, det kan jag inte påstå. Vi har ju då sträckt ut oss till flera stycken partier som inte har återkopplat. Och men fan, de har mycket att göra och så vidare, så att det är bara att lägga på. Och hur upplever du, säger att de inte har återkopplat, hur upplever du generellt att de andra partierna eller partiledarna ställer sig i frågan, jag menar i den här dieselfrågan? Jag tror att de är rädda för att uttrycka sig. Nummer ett, ja, vi har ju haft då en framåt bild på att vi måste vara de ledande i klimatomställningen. Att bara nu och säga att nej, men vi måste dra oss tillbaka. De är ju rädda för att se som bakåtsträvare och behöver erkänna att nej, vi gjorde fel. Det viktigaste är inte vem som gjorde vad, utan det viktigaste är hur sätter vi stopp så att vi kan börja om. Det är det absolut viktigaste. Människor måste i alla lägen stå i första hand, inte politiken. Och hur sätter man stopp och börjar om? Vad vill ni se för skillnad konkret i drivmedelspolitiken? Just nu så är reduktionsplikten, den måste bort. Den måste alltså ner till, åtminstone till övriga Europanivå, helst helt bort. Och min sista fråga, hur känns det att det har blivit en så stor rörelse att ni nu sitter i Sveriges riksdag och pratar med partiledarna? Jag kan tänka mig att de i er Facebookgrupp, är folk glada över det här? Ja, det är de ju. Och det känns ju väldigt surrealistiskt. Men första gången 2019 när vi kom till riksdagen, vi höll ett seminarium, då var det liksom, då kröpte hela kroppen på en och man var nervös, men inte för vad som, men nu känns det som att vad väntar nästa vecka. Skönt att höra. Tror du att det här kommer bli en viktig fråga? Det är snart val. Tror du att det här kommer ha en betydande roll under valrörelsen, bensinpriserna och dieselpriserna? Utan tvivel. Rix intervjuade även Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson om mötet och vad man behöver göra för att få ner de höga priserna på bensin och diesel. Jag tycker det var väldigt konstruktivt och det är ju tydligt att vi är ganska överens, eller till och med väldigt överens, om vad som måste göras för att vi ska få ner drivmedelspriserna. Så att det var ändå skönt att höra att vi har landat i samma analys. Ja, du säger att ni höll överens så mycket. Vad hade han för inputs i det här politiska området? Ja, men det handlar ju om den här reduktionsplikten som vi har tjatat om sedan förra valet egentligen. Att man då blandar i biodrivmedel, vilket gör det mycket dyrare att tanka. Och det är också ett av skälen, det främsta skälet egentligen, till att svenska dieselpriser idag sticker ut så mycket som de gör i ett internationellt perspektiv. Det har att göra med hur mycket biodrivmedel som vi blandar i diesel. Och vi blandar då i mycket, mycket mer än andra länder. Och det är ju hål i huvudet, för att använda ett klassiskt uttryck. Och snabbt, lätt förklarat, vad vill Sverigedemokraterna göra för att det ska bli billigare när man tankar bilen? Och vi vill minska den här reduktionsplikten rejält. Det kommer handla om ungefär 3 kronor vid pump om vi får igenom det. Sen vill vi också se över bränsleskatterna naturligtvis. Men det är ju mycket svårare att komma åt, det är mycket dyrare. Det kommer påverka budgeten på ett annat sätt. Så att reduktionsplikten är väldigt enkelt. Det kostar egentligen ingenting att göra det. Tvärtom. Så att det tycker jag att det är det bästa förslaget på kort sikt. Och vad tycker du om Bränsleupproret? Jag tror att du har lagt märke till dem tidigare. Tycker du att det är en viktig rörelse?
Ja, den är viktig. Nu tror jag förvisso att just nu som läget är så hade nog den här frågan varit stor i alla fall. Men det här är ju då en grupp som har hållit i den här frågan ända sedan förra gången det var höga bränslepriser. Ja, i princip i anslutning till valet 2018 så stack ju priserna iväg rätt så rejält. De har ju inte släppt den debatten utan de har ju funnits där kontinuerligt. Och det tycker jag är bra att det är någon som inte bara agerar som vi politiker gör, att när en fråga blir populär och viktig för väljarna, då pratar vi jättemycket om den och sen gör man inte den när den inte är lika viktig längre. Det här är en fråga som kommer att vara viktig nu, den kommer att vara viktig i valrörelsen och den kommer att vara viktig under de kommande åren om vi inte gör någonting åt de här höga priserna. Och slutligen, du var ju inte den enda av partiledarna som PD kommer prata med. Han kommer prata med samtliga. Tror du han kommer få, vad tror han kommer få för gehör av, ja men, av de andra partiledarna? De andra partierna har ju nyss drivit igenom en ökning av reduktionsplikten. Jag har svårt att se att de skulle vilja ändra på det nu. Men vi vill ju minska den. Kristdemokraterna, som jag vet att de också har träffat, vill ju också nu minska reduktionsplikten. Moderaterna vet jag inte idag, men jag upplever inte det som osannolikt att även de skulle kunna haka på det. Så det är klart att då får vi ytterligare då ett exempel på en opposition som vill någonting för att förbättra samhället och en regeringssida som vägrar göra det som är viktigt. Så att, ja, det blir en tydlig konflikt i valet. Och du tror att det här kommer vara en av de viktigaste valfrågorna? Ja, det finns ingen ljusning just nu, utan det här kommer ju att även om världsmarknadspriserna kanske stabiliseras något så småningom, så kommer ändå Sverige att sticka ut i förhållande till andra länder eftersom vi har de regler som vi har. Så det här kommer vara en viktig fråga och det är orimligt någonstans att vi ska drabbas på det här sättet. Dels har vi då skatt på skatt på skatt när det gäller bränsle, sen har vi den här reduktionsplikten dessutom. Det är klart att vi måste göra någonting åt det.